och hade henne uppe. Ni vet, den där känslan när man just har brutit genom molnen och solen, allting blir så vansinnigt klart och fint. Och då vet du vad vi tar som rubrik? Till sommaren. Praktisk plasthink. På köpet. Som blir fort utnötta. Alltihopa gör det att vi måste på något sätt förnya oss, hitta på nya sätt, inte för att vara originella.